Sådär. Här ska jag ge ett eget för exempel på ett uttryck som kan förenklas med den här potenslagen. Och Här finns det ju oändligt många exempel. Eh, det enda som var viktigt då det var att den här exponenten i nämnaren den var större än exponenten i täljaren. Så vi kan till exempel ta följande eh, exempel. då. Eh, vi kan ta talet... 15, och så skriver jag det här som upphöjt till... Och så tar jag siffran 6 där. Och så tar jag 15 upphöjt till 8. Sådär. Och det här då. Här är mitt exempel. Och så det här är detsamma som 15 upphöjt till 6 minus 8. Är lika med 15 upphöjt till minus 2. Sådär.